Och det är ju högsäsong för alla olika byggprojekt och hemmapysslarna har mycket att stå i. En annan kanske drömmer om ett attefallshus eller en frigga på tomten. Och det gjorde Fredrik Sandell och byggde ett hobbithus. Så här ser det alltså ut, helt korrekt med den här runda dörren. Och naturligtvis har vi skickat ut Maria Forsblom till Nacka utanför Stockholm. Känns det som att du är med i Sagan om ringen nu, eller? God morgon, Jenny. Ja, men det är verkligen som att kliva in i sagornas värld, men med en fot i verkligheten. Det är helt otroligt hobbithus. Nu ser du det bakom mig. Och det är som sagt Fredrik Sandells hus. God morgon! God morgon, god morgon. Välkomna. Tack snälla. Wow! Wow, ja, men vad roligt, jag tycker om det. Hur glad blir du när du ser det? Det är nästan klart, inte helt. Ja, men, det var egentligen igår som jag kände så här, äntligen börjar det likna någonting. Äntligen, för det har varit, man har fokuserat på olika byggdetaljer när man bygger. Så att det var liksom grunden, det har varit muren, det var golvvärme, el, vatten. Så man, och sen, bla, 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 bla. Och snickaren och jag, vi har sagt så här, vi ser ju inte längre vad vi håller på att bygga. Nej. Utan det är först när ni kommer och när andra kommer som säger, wow, vad har ni gjort för någonting? Ja, men vänta, det blev ju någonting av det. Ja. Det blev ju någonting till sig. Jag tycker vi tar närmare, för det här började som en tanke att döttrarna skulle få en lägenhet att flytta in i, ni vet, bostadsbrist i Stockholm och sådär. Men sen så blev det någonting väldigt, titta, något helt annat. En egen grind. Ja, men det blev ett hobbithus, och då undrar man ju, hur stort Sagan om ringen-fan är du? Ja, jag fick ju funderingen på det där, om jag är Sagan om ringen-fan eller inte. Men ja, det är den boken som jag läst 2 gånger. Det är de filmerna som jag sett på premiären och jag har stått och köat från 4 på natten. Jag är lite fan här. Och här har ni dykt upp en hobbitfrukost. För berätta, det är lite speciellt med hobbitarnas frukost. Ja, hobbitar är ett ganska matglat folk. Och de äter alltså 2 frukostar. Och, mycket trevligt tycker mycket jag. Mycket trevligt. Och nu kommer vi äta första frukosten här. Och det som är lite extra roligt är att vi fuskar lite grann och tar med alven i det här. För det här är ju ett lämbasbröd. Vad är det för något? Ja, man ska ju då räcka med en tugga och sen ska man då vara mätt resten av dagen. Men Hober brukar äta 4-5 som här till frukost. Ja, så man bara, de är ganska matglada. Men du, frukosten är all ära, men huset, Fredrik, vad är du mest nöjd över? För det har ju tagit många vänder. 3 vänder till byggnadsnämnden och mycket fix och tricks och sådär. När du har det nästan klart nu då, vad är du mest nöjd över? Ja, det är jättesvårt för dem, men det mest nöjd över att, men det är lite det här att saga blir verklighet. Alltså det började som en saga och att det går att förverkliga saker som man ändå känner sig att åh, vad mysigt det vore att ha ett hobbithus. Mm. Och nu när jag tittar runt i världen på Google, det finns ju liksom 10 i världen. Oj, är det så få? Ja, det är så det som är liksom seriöst byggda. Och vi har ju gått all in, kan man säga. Så ni kommer ju få se det när ni kommer in och tittar. Att det är ju inte bara utsidan som är hobbitlik, utan det är invändigt också. Ja, men ändå det som är väl det mest hobbitlikna utvändigt, det är ju dörren. Dörren, absolut. Och bara det här att få till de här utsmyckningarna på dörren var ju en utmaning. Det är vattenskuren stål. Det är 100 detaljer. Teglet är från ett gammalt sockerbruk. Fönstret här från Söderhamn, det är från Falkenberg. Och träet vid taket. Ja, stocken, bara den är ju en utmaning att få dit. Det tackar ju vår snickare. Jag hittar den i Farsta strand. Du ser. Fantastiskt allbröd, fantastiskt hus, tack så mycket. Jenny, nu undrar väl du och alla där hemma, hur ser det ut där inne egentligen? Vi kommer snart att använda hobbitnyckeln och öppna upp. Då får vi svaret, men jag kan säga att det är helt otroligt. Tack snälla. Tack. Jag längtar redan tillbaka till Fredrik och Maria. Vilken grej, Mia. Maria Forsblom är på plats i ett tvättäkta sådant i Nacka. Får vi gå in nu? Nu är vi här, Jenny. Som du ser så förvandlas man som sagt eller till en hobbit när man är här. Om man då glömmer var man är någonstans så påminns man av väldigt tydliga detaljer. Eller vad sägs om pipan? Det är ett kontrakt här. Nu kommer jag inte ihåg Bilbos kontrakt. Och viktigast av allt är väl ändå ringen från Sagan om ringen. Ja, kanske inte en äkta, men i alla fall. Det är då Fredrik Sandell som är hemma hos, som har byggt ett eget hobbithus. God morgon igen. God morgon, god morgon, god morgon. Man märker ju, det sitter ju verkligen i detaljerna. Ja, ja, ja. Och det, och det är det som jag faktiskt, när jag har sett på nätet folk som har byggt något liknande, så är det ofta detaljerna du missas. Ja. Att det är någon så här små grej som inte, liksom man har lagt linoleumgolv. Och det går ju inte. Här har vi verkligen funderat på riktigt golv, riktigt gamla plankor från ett 1800-tals torp. Teglet utvändigt var från ett sockerbruk som också från 1800-talet. Och här är ju när jag har byggt in kylskåpet. Här är då kylskåpet.
spis, eller vad heter det? Diskon som det vi är lite trångt här inne, men ja, diskon, den har vi fått. Det är också koppar, ska ju ge rätt stil. Och nej, men som du ser, alla de här små detaljerna, istället för knoppar så är det en liten snörstump och sådär. Och här är fläktskåp, fläktskåp. Allting ska vara riktigt men ändå dolt. Ja, precis. Så det här är som att bygga två hus i ett. Först bygger man ett vanligt hus och sen gör man allt för att dölja det. Vi konstaterade tidigare att Fredrik är ett stort Sagan om ringen-fan. Till och med vigselringen är ju då inspirerad från filmen. Men det har jag inte vågat säga tidigare. Men... Nej, men tack. Ni fick ut den. Men det känns ju också som att man måste ha barnasinnet kvar och tycker det är kul att leka. Det stämmer absolut. Och lite grann, annars tror jag inte man gör ett sånt här projekt. Nej. Utan det är verkligen hela känslan av att få skapa verklighet av sagan. Jag tänker vi går in i så, eller vad heter det, toaletten också, för den blev jag imponerad av, kanske mest imponerad. Oj, alltså. Det måste ju varit svårt, eller? Ja, men det är svårt att bygga att det ska se gammalt ut men ändå fylla alla normer. Det där är då en vanlig toa som är byggd som ett torrdass till exempel. Ja. En liten sån detalj. Här handfatet ska ju också se ut som att vara på gammal stil. För i filmerna finns det inga bilder från toaletter och badrum såklart. Men vad skönt ändå, då kan du freestyla lite. Ja, det är skönt, men synd att jag får ingen inspiration. Nej, det är sant också. Sängen däremot, den finns ju med i filmerna. Så ja, där har jag ju kunnat få lite inspiration. Jag har inte koll på den. Den ser ut så här, gissar jag. Ja, fast lite mer svarvat. Det är viktigt att säga, i filmerna så följer man ju Bilbo och Frodo. Ja. Och det är överklassens hobbitar. Jag har ju valt att köra med arbetarklassens hobbit. Med lite roare material. Så är det. Så är det. Jag förstår, en tredjedel av tiden går åt att bara prata med nyfikna personer som går förbi. Men tanken är, innan döttrarna som idag är 11 och 13 år flyttar in, så ska det här bli bed and breakfast. Vad har du mött för reaktioner från Sagan om ringen-entusiaster? Ja, men det är jätteuppskattat såklart. Men det började egentligen som du säger, att det skulle vara ett boende. Men när jag berättade att det blev boende med ett hobbitutseende på framsidan, då var det så många som sa att, men där vill ju vi bo. Och självklart, då blev det ju även invändigt också. Då gör vi ett bed and breakfast i några år. Men det ökar ju komplexiteten 100 gånger. Från att varit bara utsidan så var vi tvungna att köra hobbitmässigt invändigt också. Tycker jag lyckats ganska bra. Ja. Jag satte mig ner här för det är dags för frukost nummer 2. Precis i sann hobbitanda. Och då kommer också dottern Alva in här med våfflor. Så fantastiskt. Ja. Alva, jag måste fråga dig. Tanken är att du ska bo här när du har blivit lite äldre. Hur tänker du om att bo i ett hobbithus? Det är ett väldigt annorlunda projekt, men jag tycker det är jätteroligt och jag längtar verkligen tills jag får flytta in här själv. Så. Vad bra! Ja. Det var ju tur. Tack så mycket för våfflorna. Jenny, då fortsätter vi och äter som en sann hobbit. Tack så jättemycket Fredrik. Tack så mycket. Snyggt jobbat. Jag tycker det verkar härligt att vara hobbit, måste jag säga. Och man kan ju inte annat än älska den här lekfullheten som finns ute i vårt avlånga land.